Någon skjuter på mig också ifrån ett annat håll. En dör där. Jag skjuter raketer på mig. Ja, de kommer där nerifrån. Välkommen tillbaka till lite Fortnite här på kanalen. Jag vill bara börja med att tacka allihopa som subscriber och som likar och gillar det jag gör. Det uppskattas jättemycket. Idag lirar jag lite duo tillsammans med Jumbo. Och glöm inte kolla in hans kanal. All information står under filmen. Om inte annat så kör vi igång nu på en gång. Enjoy! Han kanske kommer jaga mig om han fick tag i ett vapen. Jag har inget vapen än heller. Har du inte det? Nej. Han har skjutit 3 skott. 4 har missat alla. Ja, oh, nice. Här var något. Han är här inne nu med tagelgivare. Nere eller uppe? Nej, jag vet inte. Nej, han är nog bak. Han är ute. Han är ute. Ja, baksidan. Bygg upp det och ta kistan där uppe. Ja, oh, inget byggmaterial. Två okay, utanför, Jag har kistan. En börs tror jag. Nice. Aj vad han taggade mig. Han knockade dock. Pew! Jag vet inte riktigt vad den där killen höll på med när han jagade med mig ett tag. Nej, och frågan är varför han väntade så länge med att komma in med. Ja, han såg verkligen att inte jag hade någonting. Nej, det var lite lustigt faktiskt. Men frågan är fan inte de var ensamma här. Just det, det är kista längst upp där åt jag. Den tog jag. I'm on my way. Jo, det är i alla fall. Lätt den här. Jo, det jag fick det. Yes. Är du som bygger upp på taket? Nej. Nej, det är folk som kommer in här. Det är folk på taket. Det är 2 där uppe. De är taggade båda 2 med. De är döda båda 2. Snyggt, Jumbo! Sicken hjälte, va? Men jag har inget liv till dig. Nej, men jag har en medkit till. Så tar du kistan så länge. Yes. Vet inte vad de hade heller. Det märker vi. Och där har vi en slug till dig. Fint ska det vara. De på beställning. Ja, till och med landade på mig. Härligt. De gjorde väl som alla andra och stack mot tiltet antar jag. Mycket möjligt. Det var ett fight här nere vid husen dock. Oh, det var en kista. Nice. Ja, de är här. De är här. Kommer. HS-ad. Alltså han är så jäkla taggad. Jag träffade han också en gång. Han har inget HP kvar. Ingen gör baksidan. De är 2 här. Nej, det var de inte. Han var själv. Vad säger du om en minigun? Ja, du får gärna plocka den om du vill ha den. Jag kör väl med den då. Legendary rackare med. Ooh! Kommer det snart komma folk hit med andra ord? Möjligt. Okej, okay, de skjuter på mig. Du hittade dem? Jep, de är väst. Vet inte var. Oj, nu bygger jag framför dig då. Nej, lugnt, det är lugnt. En är bakom oss också, precis. Samma håll som vi kom. Yes. Han bygger sig jättelångt hitåt med. Han är bäst i headshotat. Den andra ser jag inte. Och han står och pikar med sniper där borta. Han knockar här vi. Jep. Han springer mot han nu. Han är headshotad. Han har sköld. Han har det va. Minigun. Minigun kill. Och
Jag är hackmäster. Väldigt nöjd lät det som. Okej, vi är trasiga huset. Ja, en trasiga och en bakom trädet. Trädet löper. Trädet är jättetaggad. Snyggt, hade du ihjäl den? Samma ställe, va? Ja, det är två där. Det sprang en till bakom huset nu, så. Okej. Okay. Jag tror de är två där bakom. Okej, okay, någon skjuter på mig också från ett annat håll. En dör där. De skjuter raketer på mig. Ja, de kommer där nerifrån. En dör. Snyggt. Sen är nästa 285 när jag får kullen. Okej. Okay. Ser du hon? Han är bakom trädet. Han är träffad en gång. Närmsta trädet. Han är död. Nice som fan. Nu har vi lite loot att titta på. Ja, den här killen hade ju... Okej, okay, stång med. Jag är innanför. Här ligger Legendary Scar till dig med. Ah, du har en campa ju. Ja. Yeah. Jag har tre, så jag tänkte det är lika bra att utnyttja den. Vid berget, nedanför precis. Yes. Härligt. Han dog. Det var millisekunder före mig. Ja, jag hörde det. En till, samma ställe. Härligt. Nice. Jumbo. Fan, vad slutar du på? Fyra bara. Ja, jag hade åtta, men det är alltid en vinst. Skitbra. Ja. Tycker inte om att man inte kan kolla på Escape efter. Man kan se hur många kills den andra har. Nej, jag vet att de pratade om att sätta killsen jämte namnen precis uppe till vänster. Det hade varit så bra. Jäkla nice. För du kan ju inte titta på killsen nu och springa samtidigt heller. Nej, precis.